Varmt välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Kul att se er här igen här framför rutan. Idag tänkte jag vi skulle ta och kika lite närmare på den här. Det här är ju då en diagnosskanner av proffskvalitet som har gratis och fria uppdateringar på livstid. Alltså inga dolda årsavgifter. Den här OBD2-skannen ligger på ett mycket bra pris. Jag var inne nu juli 2026 och då ligger priset på 3400 kronor. Och det här är då en full OBD2 proffsskanner för under 3 500. För ni har ju också en rabattkod här nere ni kan använda när ni handlar den här. Den här måste vi bara kika lite närmare på. Nu kör vi. Vi börjar kika lite snabbt vad som innehåller det här paketet med den här skannen då. Och det är ju då en ganska gedigen, hållbar skyddsväska till den här den kommer i. Och i paketet så är det ju då OBD2-dongen här. Och sen har vi då kontakterna här. Laddningskontakter om du bor i US eller UK. Men som vi har i Sverige, det är ju den här 2 hål i väggen. Och laddningskabel naturligtvis, där följer med. Sen har vi inte så mycket mer förutom en liten instruktionsbok här. Och sen att man då lägger till serienummer och aktiveringskod när man startar den här skannen då. Så det är det som finns med i paketet här. Ja, den känns ju ganska rejäl den här. Det är liksom ett hårt gummi runt omkring enheten, så om olyckan eller om man är lite oförsiktig så tror jag att den skyddas ganska bra med det här gummit runt omkring här. Så har det ju 7 tums skärm här och på ovansidan här så har vi då också on och off knappen här då. Och kikar vi då under här så har vi ju laddningskontakterna här. Samt att det finns även en vanlig USB-port. Och den här laddningen är ju då USB-C. K7 har ju då en 4-kärnig processor på 1,8 GHz. Den har också då ett 2 GB RAM-minne och 32 GB på disken då, utrymme för att kunna ladda ner uppdateringar och och dels ta bilder och spela in. Man kan även spela in bildskärmen på den här. Och sen hittar vi då på baksidan en 13 megapixels kamera. Bra att ha till hands när man håller på att jobba med bilen. Vi kopplar upp den här via wifi då, om du har den via hemmet eller om du kopplar upp den på arbetsplatsen. Du kan ju även då ansluta den till en hotspot på mobiltelefonen. Ja, det som också är lite fiffigt här tycker jag, det är att man har, här kan man visst dra igenom ett snöre här så vi kan hänga upp den på en spik i verkstaden eller garaget. Det är ju rätt ovanligt men ganska smart tycker jag. Ja, och här har vi då också då OBD2-dongen då som vi ansluter trådlös till bilen. Och King Bowlen K7 stödjer ju protokoll som... Ja, då kopplar vi in den här OBD2-dongen här i bilens uttag här. Så piper till lite grann sådär. Och de här ansluter ju via blåtand de här 2 enheterna så att de hittar varann. Men jag ska försöka och gå in här och ställa in mina nätverksuppgifter så att vi kan ladda ner uppdateringar på den här ganska omgående här, det första vi gör här. Men som sagt, du har ju då gratis och fria uppdateringar till den här på livstid. Så vi hoppar in här i bilen och sen ska vi kika lite på funktionerna också på den här. Det här kommer att bli spännande. Ja, då har jag ju lagt till mina nätverksuppgifter här då. Så nu har vi ju tillgång till internet här. Så jag tror vi börjar med att uppdatera den här på en gång här. Och det är som jag har sagt innan, det är ju gratis
och fria uppdateringar på livstid. Så det är ju bara att köra. Och den här vänder ju sig då till 10 000 olika bilmodeller över hela världen då. Så att egentligen är det bara att ladda ner varenda uppdatering här. Så ska vi gå in på inställningar här och kika. Så ska jag visa er lite grann på, just det här har ni ju webbläsare också med den här, ser ni. Nu har ni ju också tillgång till YouTube på en gång här. Och de flesta bilproblemen idag löser man ju med hjälp av YouTube. Och kanske lite på just den här kanalen som vi visar här då. Här har vi då, ja, här har vi kanalen som ni alla känner igen. Eller gör ni inte det, då tycker jag, då prenumererar ni på en gång på den här kanalen. Det blir jättebra. Vi backar lite grann så här, ser ni? Backa så. Så där. Och sen då så har vi då, här har vi kundhantering har vi här. Här kan du lägga till kunder om du vill. Om du är ägare till ett företag så att säga. Om du vill att kunderna ska få ett riktiga proffsrapporter så att säga. Och backa lite grann. Vad har vi mer för skojigt här då? Skärmdumpare på här. Ja, ni ser ju. Jag kan ju ta skärmdumpare. Jag kan spela in även bildskärmen här på inspelning här. Jag startar inspelningen nu, så får vi ta en liten sådär. Då har vi ju startat skärmen. Jag lägger den här nere i hörnet här, får ni se. Och då ska vi se här. Det jag ville visa är det alla språken här. Nu har jag valt svenska här nere, ser ni. Men det finns ju då över 17 olika språk här att välja på. Så jag kan bläddra lite grann så vi får en liten bild på vilka språk som finns här. Så ska se, ni har ju på bildskärmen där också. Engelska, franska, tyska, italienska, spanska, portugisiska, japanska med mera med mera. Så då har vi visat lite språken där också. Och här kan vi då ställa in om den är oaktiv då. Den här enheten, om den ska sova efter vissa minuter. Så det är mycket fina finesser på den här. Vi ska se då. Fjärrkontroll, fjärrdiagnos, ja just det. Nej, då har ni sett lite grann vad som finns här. Då stänger vi av bildskärmen här, för då har vi ju spelat in den lite grann där så att ni ser. Och vi kan då backa här. Men jag tycker att vi går in och skannar av bilen här och kikar lite grann på live data och de här bidirectional funktionerna. Vi läser av bilens VIN-nummer och lite så. Så att vi kör vidare här, får vi se lite vad den innehåller när man ska felsöka en bil. Ja, en liten sak till innan vi går och kikar på alla felsökningsfunktioner här. Det är att den här fungerar ju som en Android-telefon nästan. Du har ju liksom, bara du drar ner lite grann här så har du de olika funktionerna här. Ljus, bilden, högtalare upp och ner här, volymen, wifi-uppkopplingen här, blåtandsuppkoppling, spela in, bildskärmen och man klipper ut skärmbilden här på en vanlig JPG. Sen har vi då, vi kan ju vända den här bilden lite upp och ner så här om man nu vill det. Men här hittar vi då också de flesta funktionerna. Och här då kan vi också ta en liten bild här. Så, då har vi den sparad. Så där, det vill jag visa innan vi går vidare till felsökningsfunktionerna. Vi väljer på scanna här. Och sen kör vi då en autosökning. Ni såg att man kan välja bil och modell och allting. Nu hoppar jag en liten sväng här så slipper ni se det här. Men jag startar kameran när vi har hittat på vilken bil vi har. Så där, då tar vi och väljer, vi kan ta system, vi väljer system här. Så kan vi då kika på vilken modul här vi ska ta. Och ECM, det är ju där alla motormoduler ligger så att säga. Så vi ska ju se på live data här. Då väljer vi read data stream här. Vi kan ta översättning för att se vad den översätter som. Det kan ju vara ganska hygglig översättning ibland. Och ibland inte, men
Jo, men nu, det vart ju ganska bra översättning här. Och så har vi läs dataströmmen, så väljer vi. Och här kan vi då välja olika sorters av live-data här. Och jag tror att jag spelar in bildskärmen nu åt er här så att ni ser vad ni har för någonting på den här skannen för live-data. Vi börjar uppifrån här. Och då kan vi ta bakre lambdasonden, kan vi välja. Batterispänning tar vi, bara som exempel här. Och vi tar då, vi kan ta då också, ska vi se. Luftmassa, lufttemperatur, misständningsräkningar, motortemperatur, spjällläge, krets 2, varvtal. Vi gör det enkelt, vi väljer de där. Trycker vi okej. Så, då får vi upp lite olika siffror här. Dels kan vi se bakre lambdasonden här. Vi kan välja att se ett diagram på den om vi vill. Jag ska gasa till lite grann här. Då ser vi att vi får en stapel där på. Det här är jättesmidigt när man har en sån här man kan se diagrammen. Och vi kan också kombinera alla de här. Om vi tar kombinera de här 3. Då får vi allihopa de här på ett och samma papper så att säga. Och jag ska gasa till här igen då, ska vi se. Så vi får lite olika värden här. Ser ni? Den här live-data är en jättebra funktion på en sån här proffsskanner. Som sagt, och det verkar ju fungera hur fint som helst här. Så att en litet exempel vart det här. Vi ska se, vi kan ju jämföra, vi kan rapportera det här också. Skicka det till, ja, vi kan ju skicka den på mailen sen här om vi vill. Så att ni ser. Ja, gör så här, vi backar. PDF. Ser ni? Och här kan vi ta PDF om vi vill. Jag kan se hur det ser ut. Så där ser det ut. Ja. Jag stoppar skärminspelaren nu här. Så. Bra, då kan vi backa här. För då har vi ju som sagt testat dataströmmen här. Och vi ska då kika lite grann på om man nu vill ha några underhållsfunktioner här. Vilket den här bilen kanske inte är sådär jättebra på. Eftersom det är en liten äldre bil här som vi har. Ni ser, nu tar jag bort skärminspelaren där. Ja, medan vi ändå är här så kan vi kika på alla de här underhållsfunktionerna som finns på den här. Och den här ska ju finnas ganska många underhållsfunktioner. Och ju nyare bil du har, desto fler funktioner kommer att användning för här inne. Som på min bil kanske jag inte kan använda sig jättemycket för att det är en 2006. Så att det är inte sådär jättemycket jag kan använda här. Men ni ser ju lite grann vad det finns för någonting här. ABS-luftning till exempel har vi där uppe. Och sen har vi ju då, det är SRS. Och om man byter batteri till exempel. Om man ska göra någonting med DPF, alltså på dieselbilar när man rengör den där partikelfiltret till exempel. Och ska se, växelinlärning. Ja, bränslespridare också där har vi. Omlärning av omkodning av bränslespridare till exempel. Oljeåterställning, den där tror jag vi kan ha användning för om vi ska släcka servicelampan då som sagt. Säteskalibrering har vi. Ja, vi har ju initiering av soltak har vi där också. Och TPMS återställning där, transportläge, justering av däck, fönsterkalibrering. Ja, ni ser lite grann vad vi har för de olika funktioner här. Och det här hittar ni på underhåll här. Så då har vi kikat lite grann på den funktionen också. Men jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på de här aktiveringstesterna. Den är ju häftig. Då kan man gå in på olika moduler på bilen
att starta olika saker här. Till exempel, vi kan ju starta vindrutetorkarna till exempel. Vi kan starta bromslampor här. Vi kan starta helljuset och utan att ens använda liksom spakar och allting. Utan liksom försöka att, ja, det är bra att ha sån där funktion när man felsöker bilen. Så vi ska in på aktiveringstester och det här är det som kallas bidirectional funktionen så att säga. Så den tar vi och visar lite grann nu. Så där, då ska vi gå in på, vi ska välja en modul här och då kan vi ju kika lite grann på ECM-modulen här tycker jag. Och här kan vi då välja som sagt aktiveringstester här nere ser ni. Så då ska vi gå ut och kika framför motorhuven här så ska vi starta olika saker med hjälp av den här skannen då så får vi se om det vill fungera. Och det här är det som kallas aktiveringstester eller bidirectional funktionen. Så vi hivar oss ut framför motorhuven här ska vi testa det här. Så där, då står vi framför motorhuven här och då kommer vi gå in på system selection här. Det går ju att översätta det också naturligtvis. Men jag tror att jag startar bildskärmen där. Så att ni kan se om det nu skulle bli glansigt på skärmen här. Men vi ska ju välja en modul här. Vi står ju framför motorhuven här så att då går vi in på ECM här. Vi väljer den och sen tar vi då aktiveringstester här. Och här har ni olika saker ni kan prova här bara i ECM. Det här kan ni göra med alla moduler i hela bilen som DIM och SEM och alla möjliga moduler här. Men just ECM det har de här funktionerna. Vi ska prova att starta en bränslespridare här med hjälp av skannen här. Så att ni har ju då bildskärmsinspelaren här i hörnet här. Så kan ni vara med och lyssna lite grann när vi startar då bränslespridare nummer 1 här. Vi ska se, då tar vi och startar. Hör ni att det klickar här? Ja, och det funkar ju bra. Om vi ska prova en till då. Vi provar kylfläkten här. Den kan vi testa. Så. Och då startar vi den där. Hör ni kylfläkten? Jättebra. Vi stannar där. Vi kan prova faktiskt kylfläkten på lite snabbare fart här. Vi tar full fart på kylfläkten. Nu ska vi se. Startar den igen här. Ja, perfekt. Funkar ju finemang och det är det här som kallas då aktiveringstester. Alltså bidirectional funktionerna. Så då har vi kört lite det. Så att den här har ju jättefina funktioner den här skannen. Och då har vi ju visat lite grann här. Jag tänkte vi skulle ta fram och läsa ut en felkod också. Jag ska försöka att hitta på något fel på den här. Så att vi kan få en felkod. Det är ju inte lättast när man har en sån här fin omskött bil att hitta något fel. Men jag får försöka att hitta på någonting här. Så att jag stänger av en stund så ska vi ta och leta efter en felkod här. Så där, nu har vi startat motorn här. Jag vet inte om ni hör någonting, men det är ju då en misständning på motorn här. Det hörs bättre när den går ner än när man startar den. Men det är alltså misständning. Och det är ju på grund av att vi har lurat systemet lite grann med att dra ut ena kontakten ur bränslespridaren här. Vi ska se om King Bowlen här kan hitta på att det är en bränslespridare som är urkopplad. Så vi går in och sätter oss lite grann, slipper vi det här oljudet titta. Så där, jag hör ju att motorn hoppar, går på tomgången så här. Det är någonting som inte stämmer som sagt då. Jag har använt det här exemplet någon gång tidigare. Det är ett jättebra exempel att använda. Men vi ska se här då. Vi kör en
Vi kör en felsökning här. Jag kör en autosökning. Jag stänger av en liten stund bara så får den söka på bilen här. Så startar vi kameran sen. Så där, vi kör ett quick test här för att se. Och se om vi hittar någonting. Nu går han igenom alla modulerna här. Så vi får pausa en liten stund när ska låta den här gå färdigt. Så tittar vi vad han hittar på. Så, då ser vi att vi har fått upp lite fel här. För att alla de här modulerna visar att antal fel här. Så ni ser ju då också att ECM:en här har ju 3 fel. Vi trycker på den här. Och här kommer det fram, som ni ser, att det är misständning. ECM 3502. Och sen har vi då cylinder 4, felaktig signal där uppe. Kopplingspedalgivaren som jag har där, den brukar få upp ibland. Men det har ingenting med det studsande. Eller att motorn går dåligt nu. Men den hittar de här problemen hur fint som helst. Jag tar en liten screenshot på det där och lägger ner här nere i hörnet. Om det nu skulle bli lite glansigt här i skärmen här. Ja, vad säger ni? King Bowlen K7. Absolut en jättefin diagnosskanner för priset under 3500 kronor. Ja, det blir ju mer till och med, för ni har ju rabattkoden här nere i beskrivningen. Så ja, hoppas ni gillar videon. Tryck gärna en tumme upp så blir vi glada. Glöm inte prenumerera så ses vi i nästa video. Tack för mig. Hej på er.